Sven de Bjerregaard i Danmark, tränare Sven de Bjerregaard och i sulken Stefan Söderqvist. Välsa segerekipaget samt ägare, välkommen fram för prisutdelning och intervju. Varsågoda. Nimbus Bjerregaard, strax ledarskift när nummer 6 Orangutang tar över ur den första svängen. Följd av 8 Annie Desad, först i andra spår 7 Elsar. Andra utvändigt för nummer 5 Nimbus Bjerregaard, tredje invändigt 1 Yuri Dean. Halvvarvet passeras där på kilometertiden 17,5. Då är det nummer 7 Elstar som lägger press i andra spår och tar över kommandot med 1500 meter kvar till mål. Ny ledare 7 Elstar, följd av 6 Orangutang. Först i andra spår då nummer 5 Nimbus Bjerregaard. Tredje invändigt 8 Annie Desad. Andra utvändigt för nummer 2 Paul Diablo. Tredje utvändigt 11 Joop. Som bakom sig i fjärde utvändigt har 10 Mr. Morick. Vi har haft ledarskifte igen där fram upp till 1000 meter. Varvet på 18,9. Nu med 5 Nimbus Bjerregaard i ledningen. Har snett utvändigt om sig inför slutrundan nummer 2 Paul Diablo. I rygg på ledaren 7 Elstar. Andra utvändigt 11 Joop. Tredje invändigt för nummer 6 Orangutang. Fram som tre i andra spår kommer 10 Mr. Morick. Har bakom sig i andra spår nummer 3 Mr. Midsummer. Invändigt har vi som 3-8 Anne Desad, där bakom invändigt nummer 1 Yuri Dean, sist på innern nummer 9 Masada. De är ute på den sista bortre upp mot 1500 meter via tredje spår från andra utvändigt nummer 11 Joop. 1500 på 19,0 med 5 Nimbus Bjerregaard i ledningen, utvändigt 2 Paul Diablo i tredje spår 11 Joop. Nummer 6 Orangutang har gått ut i spår, finns som två i andra spår i rygg på ledaren 7 Elstar. Så ser det ut när vi har dem mitt i slutsvängen 350 meter ifrån mål. Strax dags för upplopp i dubbens första avdelning med nummer 5 Nimbus Bjerregaard i täten. Utvändigt 2 Paul Diablo. Fortsatt i tredje spår nummer 7 Elstar. Nu via fjärde spår kommer nummer 6 Orangutang. Det är nummer 5 Nimbus Bjerregaard som har grepp om loppet med drygt 100 meter till linjen. De utmanar både utvändigt och invändigt. Här kommer nummer 11 Joop. Det är alltjämt nummer 5 Nimbus Bjerregaard som har greppet. Det blir Söderqvist 5 Nimbus Bjerregaard. Ja, det blev danskt. Jag tyckte det var många trötta segrar, men jag snubblade till med bakaktionen efter mål. Men i loppet, ja, där gjorde han det bra. Och framförallt Elstar betedde sig ju väldigt konstigt när han tvärnitade när han tog över ledningen in i andra sväng. Och på så vis fick Nimbus Bjerregaard ledningen och sen gick han undan. Mycket säkert för Stefan Söderqvist före nummer 11 Joop och kanske var 7 Elstar som var 3. Men som sagt, vad det var, såg ut och var jobbigt att springa på banan nu. Det känns som banan har blivit lite tyngre här successivt. Danskt i den första inledningen på dagens dubbel, Nimbus Bjerregaard och Stefan Söderqvist.